Välkommen till Geovloggen. Nu står jag mitt i Lysekil på Sveriges västkust. Vi har tagit oss hit nu, det är vår andra dag på vår roadtrip här på västkust. Titta runt lite i den här stan, logga lite olika cacher, en Earth cache, någon traditionell. Så häng på nu och glöm inte att trycka på prenumerera. Nu kör vi! God morgon, god morgon! Här sitter vi nu och småfryser, men vi har varmt te att värma oss med och en macka. Vi har precis loggat en cache bakom ryggen på mig. Här har ni den. För att få logga den här så måste man skriva varför man valde sitt geocaching-namn. Ja, mitt är ganska uppenbart. Jag har det när jag vloggar om mina äventyr. Men varför har du valt ditt namn? Kan du svara på det? Skriv det gärna där i kommentarerna. Nu ska vi äta upp vår frukost. Nu ska vi åka till Lysekil. Det ligger åt det här hållet. Nu är vi framme i Lysekil. Där uppe har ni Lysekils kyrka. Vi ska se om vi kan ta oss upp dit under dagen. Nu är vi på väg till en traditionell cache ute på en ö här. Det var lite krångligt att ta sig fram till ön. Vi går upp va. Hon ser något. Innanför spindelns vackra nät. Ja! Bra jobbat! Vackert här. Nu är vi här ungefär en månad, 2 månader innan säsongen. Så är det liksom sång här och mängder av båtar som kommer in här till Lysekil. Det är ett populärt ställe på sommaren. Väldigt vackert. Nej, vi går vidare inåt här, vi kommer bort från blåsten. Det var 4 meter kvar. Var det en magnetisk typ eller? Under. Ja. Jag har. Där var den. Vi går väl bortåt däråt till en Earth cache och traditionell. Där du var. Okej, nu har vi kommit fram till en jättegryta där vi ska mäta hur stor den är. Vi mäter mina fötter. 1, 2, 3, 4,5 fot. Nu är vi på väg till ett utkikstorn som är 180 meter från oss. Vi kommer säkert få en bra överblick över Lysekil därifrån. Och den magnifika kyrkan som kommer här framför oss. Nu är vi på väg upp mot Lysekils kyrka som ligger högt upp på Flaggberget i Lysekil. Det är Bohusläns största granitkyrka, byggd mellan 1897 till 1901. Kyrkan är ett mäktigt landmärke som syns vida omkring. Den rymmer 800 personer och har ett 63 meter högt torn.
Här skulle ha varit en virtuell. Klockren plats. Ett tips till er som bor här omkring. Sätt ut en virtuell här. Måste jag återkomma. Ja, det måste vara det man ska göra. Man kan ta sig hit och ta kort på sig själv med kyrkan i bakgrunden. Hon är på gång där mot en traditionell här. Kommer hon hitta den? Det är frågan. Vi går ner och hjälper henne. Jag hjälpte inte till med någonting. Nej. Jag var lika värdelös som vanligt. Så jag med henne. Annars ska jag inte få någonting loggat. Här var det vackert. Vad säger du? Ska vi gå och ta lunch? Ja, jag tror det. Ja, vi börjar bli hungriga så vi går och tar lunch. Nu har vi lämnat Lysekil och ska bege oss ner mot Orust och Tjörn. Där ska vi logga en virtuell. Jag försöker hitta den på kartan men jag verkar ha tappat bort den. En virtuell med 20 favoritpoäng. Och så var det tradd där på andra sidan när vi åkte över bron. Nej, nu ska jag njuta av utsikten. Nu har vi kommit fram till bron där vi ska ta kort på utsikten för att kunna logga en virtuell. 46 meter kvar alltså, då är det ändå en bit ut på bron. Ja, men det är ju en magnifik utsikt. Kolla. Jättevackert. Här, jag tar här, det blir bra. Smile! Snyggt, bilden klar. En enkel virtuell så här. På färd neråt längs med västkusten. Och då har vi loggat en cache i Orust kommun. Och det bara, nästa är Tjörn som ligger 100 meter bort där. Åh fy, värsta last. Vi hann precis åka över bron som vi stod på nyss. Och så bara så här, men det är en cache här inne också, den vill vi ha. Ja, den tar vi. En magnetisk, så du. Det räcker som är magnetisk. Då tar vi 0 då. Den har ju ändå 35 favoritpoäng, 27%. Åh! Kolla! En 3D-printad äcklig snigel. Och med den snigeln och den här vackra utsikten avslutar vi det här äventyret. Tack så mycket för att du har tittat. Vi har loggat några kommuner och vi har loggat några cacher. Men äventyret från västkusten fortsätter i nästa vlogg. Så prenumerera så missar du inte den. Och ge en tumme upp. Och gilla inlägget lite överallt. Vi hörs. Hej då! Nu åker vi.